Nej. Vad är det där för dumt? Portabel brödrost. My ass. Hejsan allihopa, jag heter Simon Sjöti och välkommen ska ni vara tillbaka till min YouTube-kanal. Jag hoppas det är bra med där hemma från mig. Eller bara fint. Och välkommen ska ni vara till den här videon där vi idag ska titta på lite uppfinningar och innovationer som känns som att de kommer från framtiden men som finns redan idag. De finns antingen redan att köpa eller så kommer de komma inom en väldigt snar framtid att de är under utveckling. Och skulle du någon gång om vi ska känna att det här är en rolig video för att en like, kommentar, en timme eller prenumerera på YouTube-kanalen om du inte redan gör det. Nu, låt oss titta på lite sjuka uppfinningar. Och vi börjar listan med en leviterande lampa. Det är en svävande glödlampa. Ja, den heter flyte. Flight antar jag att det måste vara. Det kan ju inte vara flyte. Det är ett roligt namn. It's a wireless light bulb floating in the air above a small wooden base in which magnets are embedded. Okej, okay. Så den är alltså, det är en liten glödlampa. Du skruvar fast den i den här socken eller vad fan det heter. Ni ser det som är längst ner på glödlampan. Sen placerar man den då över en liten träkloss. Och i träklossen finns det då magneter som håller den flygande eller så här svävande. Förstår inte riktigt hur det går till dock. Jag menar, jag antar att magneterna är så här. Det är liksom samma typ av magnet så att den blir motpol. De trycker ifrån varandra. Det är inte magnet som dras ihop utan det är sådana som liksom skjuter bort varandra. Det är väl det som gör att den håller sig i luften. Men hur gör inte lampan typ den här grejen? Den borde ju bara tryckas åt alla håll och kanter och sen ramla liksom. Hur håller den sig så stabil? Det förstår jag inte riktigt. Också, hur får den ström? Går det liksom genom luften? Så att det går ström från den lilla träplattan upp i lampan som gör att den lyser. Eller sitter det någonting i liksom lampsockel som håller den lyser? Ja, det finns många frågor här. Och inte allt för många svar. Det som står är i alla fall att den är väldigt energieffektiv. Så att om du har på den 6 timmar om dagen så kan den vara i 22 år. Det är fan imponerande ändå. Den ger ju i och för sig inte från sig något starkt ljus. Det är mer som en sån liten mysbelysning. Men ändå, 22 år 6 gånger om dagen. Det är fan, det är mycket. Hur många timmar är det? Det borde jag kunna räkna ut. Momento, ge mig en sekund. Kalkylatorn kommer fram nu. 6 timmar om dagen gånger 365 dagar på ett år. Gånger 22 år. 48180 timmar. Det är ganska mycket. LED-lampor kan dock hålla väldigt, väldigt länge. De är ju uppe på 10-15 000 som ett standardläge. Så att jag antar om den är väldigt energieffektiv så kan den säkert vara länge. Så, ja, men den är väl ändå så här. Jag tycker ändå den är helt okej, okay, nice. Jag förstår inte riktigt hur det funkar. Men om det funkar bra och det inte liksom, den inte gör den här grejen att den typ åker runt som någon jävla spöklampa. Så är det väl så, ja, bra, lite applåd på det. Ja, det är säkert att tänka mig ha en sån hemma. Det är ju en conversation starter. Om inte annan folk kommer hem till det ska jag säga, har du sett min flygande lampa eller? Så det är ändå bra. Smart jacket with built-in heat. Okej, okay. Här är alltså en jacka med inbyggd värme. Alltså spontant, ändå en bra idé. The Flex Warm. Nice, Flex Warm. The Flex Warm jacket has special heating elements built in the back, chest and wrist area. Du har alltså ryggen, bröstet, handlederna. With the help of special sensors, you can adjust the heat output in accordance with your wishes. Okej, okay, så jag antar att det finns någon app. Man tankar ner en app, den synkas till jackan. Och sen kan du, hur får den ström? Behöver du liksom ladda den? Laddar du den med så här USB-laddning hemma? Jag ska bara ladda min jacka, vänta lite. Men alltså, inte en dum idé faktiskt. Jag menar, vissa gånger när man är ute och går med Edna så här mitt i vintern. Och det är bara, det är massa snö, det blåser, det kommer sånt smått skitsnöregn i ansiktet på en. Då man vill ju dö, alltså det är ju så jävla kallt. Spelar ingen roll om man har en tjock vinterjacka. Då hade det varit riktigt gött att kunna bara så ta upp mobilen innan man går ut och bara så putting on max heat. Så, är man warm and toasty under hela promenaden? Jag tycker inte det är en bra grej. Personligen ser jag ju med att det här är något mer och mer. Det här har man ju mer användning av än glödlampan. Glödlampan är mer så här, den är cool. Det här är ändå så här praktiskt. Jag tycker det är bra. Surface sterilizer. Okej, okay, nu det här har jag sett förr. Jag har sett detta på internet innan. Det är då något ljus som man liksom så här, det är någon UV-strålning som då ska förstöra 99% av skadliga bakterier. Varför är jag tveksam? Alltså, den där saken. Den där svarta gurkan där. Menar man alltså på fullt allvar att den här gröna ljuset som den släpper ifrån sig, den lampan, dödar 99% av alla farliga bakterier. Jag känner att jag behöver någon form av så här forskningsproof på detta för att jag har väldigt svårt att tro på det. Eller, alltså, håller ni med mig eller tror du på detta? Jag har bara så svårt att säga hur fan det skulle funka. Jag menar, fan, också om den dödar 99% av dåliga bakterier. Hur många goda bakterier det dödar den också? Jag menar om det kommer bara som någon jävla laser bara så.
plöjer genom allt du strålar. Om du strålar den på huden, vad händer då? Det känns inte bra. Och om det funkar känns det inte bra, för då känns det farligt. Och om den inte funkar så funkar den inte, då är det bara bullshit. Så either way tycker jag att det här känns som en bra grej. Alltså, det är bara, jag vet inte om det bara är jag, men jag är skeptisk. Ah, ja, vad då? Vikbara telefoner. Three-sided flip-flop. Three-sided flip phone. Det är alltså tre stycken skärmar som du kan vika den på olika sätt. Varför skulle du vilja vika den så här? Jag förstår inte riktigt det här med vikbara telefoner. Alltså ja, okej, okay, om du kan vika ut så det blir en stor skärm så du kan liksom expandera det du tittar på. Det förstår jag det typ, men det får fortfarande ett jättekonstigt, alltså om du viker ut en telefon, det får fortfarande ett jättekonstigt format. För helt plötsligt är ju inte din telefon liksom 9-16 längre, utan helt plötsligt är den ju typ så här 18-16 istället, vilket blir ett jätte, det blir som en fyrkant. Är ni med på hur jag tänker? Det här är kanske lite svårt att förstå. 16:9 är liksom det här formatet du tittar på just nu. Det är som en vanlig skärm. Det är den här sizen liksom. Och en mobil är ju det, fast stående, så 9:16 istället. Så att det blir inte bara automatiskt att det blir ja, visst, skärmen blir lite större, men du får ju jättemycket svarta ja, jag fattar det, jag vet inte. Jag är skeptisk till att det här kommer flyga och bli en grej. Speciellt den här har jag aldrig hört om. Det här är ju bara två stycken skärmar som sitter ihop, och så har du en kant som du kan ställa den. Jaha, varför ska jag ställa den så här? Varför ska jag använda min mobil som en jävla digital klocka, det kommer jag aldrig göra. Nej, det känns dumt. Jag tycker det är dumt. Pilot Wireless Headphone Translators. Wow, vilket namn. As soon as you insert these tiny headphones into your ears, it starts automatic translation to the language chosen in settings. Okej, okay, så det är alltså hörlurar du stoppar i öronen som automatiskt översätter språket du hör. Finns inte det redan? Hade inte Google någon sån grej going on för flera år sedan som sen aldrig riktigt kom ut på marknaden? Hey Isabel, how's it going? Hej Isabel, hur är läget? Helt okej, tack. Absolutely okay, thank you. Det var ju typ samtidigt som de släppte där Google Glass och sånt som aldrig heller riktigt flög. Alltså det enda jag kan tänka är såhär, du behöver egentligen inte just de här specifika hörlurarna för att göra detta ju. Så länge du har en software som kan lyssna på ett språk och översätta det rakt in i öronen, så borde det funka med vilka hörlurar som helst. Det borde funka med vanliga såhär, du stoppar i öronen med sladd, för att där finns ju en mikrofon, så länge den kan plocka upp rösten från den andra, borde den kunna gå in i din telefon, översätta det i mjukvaruprogrammet och skicka ut det i dina öron. Så tekniskt sett så är det ju inte den här hårdvaran, själva öronpluggarna, som är uppfinningen. Det är ju det software bakom. Det borde definitivt bli en grej för övrigt. Det var skitbra om du bara kunde stoppa hörlurar i öronen och sätta igång, så kan man kommunicera sinsemellan. Det är ju svinsmart. Sen vet man ju hur automatisk translation är. Det är lite så. Men om du bara kan få det spot on, då är det en bra grej. 2-in-1, rollers and skateboard. Okej, det här ser livsfarligt ut. Side-winging circular skates. Wow, namnen, ni måste göra på namnen hörni. Allow you to freely control your legs and turn, okej. The skateboard has two wheels, bla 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 bla. Det fanns typ ingen information om hur den funkar. Jag antar att det är något sånt här, som en one wheel, fast du står bara med en fot. Men du kan ju bara åka sidelates, det känns väl skitdumt, eller? Ja, om du åker skateboard så åker du också typ sidelates. Men du är inte lika fast i sidelates-läget som här, för här är det verkligen om du ska styra, du måste verkligen stå så här när du åker. Det är väldigt små däck. Jag tänker bara, kommer den sten och då ramlar du med en, och så fortsätter du åka med den andra, så bara kraschar du totalt. Jag är tvekt, det ser farligt ut. Man känner också, alltså de här finns ju uppenbarligen på riktigt, för det finns ju en produktbild. Då känner man så här, det finns nog en anledning till varför de inte har slagit så hårt. Varför man inte har hört om dem innan. Antagligen är de inte så bra. Eller är det bara jag som känner så? Och också, hur styr jag dem? Har jag typ en fjärrkontroll? Är det som en boosted board? Eller vad fan, hur funkar de? Det är ytterst oklart. Jag vet i alla fall att jag vill inte ha dem, det känns livsfarligt. Nej. Nej. Vad är nu är vi i Dumköping hörni. Nu är vi i Dumköping. Vad fan är det här för något dumt? Water walker and spa. Oh, aqua treadmill, okej. Okay. Det är alltså ett löpband fast i vatten. Ja, har du en pool precis framför dig. Du kan ju bara gå runt i poolen annars och simma. Kan man också göra. Varför behöver du vara i den här jävla kapseln som ser ut att komma från framtiden deluxe? Vad gör det blåa ljuset? Jag har så mycket konstiga frågor. Looks like a huge bathtub and has moving surface at the bottom. Okej, for walking and running. Men vem springer i vatten? Så, det är ju... Alltså ja, okej. Okay. Är det någon så här typ... Ni vet när man skadar sig och man går på sån här sjukgymnastik liksom. Men det är mer en sån grej att man väger mindre i vatten. Därför är det lättare att springa och gå. Fast du kommer ju ingenstans i vattnet. Det är ju väldigt tungt att springa i vatten.
vatten. Och om inget annat så kan du bara springa runt i en pool. Du kan ju bara gå fram och tillbaka i poolen. Du behöver liksom inte, varför, vad är det här för dumt? Och också en lilla TV. Det är en TV och jag ser typ en iPad. It's the perfect machine for those recovering from an injury. Ja, precis, sjukt bli mistake. Reduce the amount of pressure put on your body during cardio. Okej, okay, ja det är bra. Water walker also functions as an amazing spa bath. So you can relax after your workout. Ja, oh, okej, okay, vad då menar de att det är de bubblorna då? Att det är såhär spa-upplevelse, det är som en hot tub. Ja, alltså jag vet inte. Det här känner jag lite såhär, jag vet inte. Jag tycker det ser ut att vara dumt. Det känns som man kan uppnå samma sak bara i en vanlig pool. Jag förstår inte riktigt varför man skulle behöva springa eller gå i det här vattnet. Som man inte liksom kan göra bara om man går fram och tillbaka i en vanlig pool. Alltså jag, hade jag varit chef för ett badhus så hade jag nog inte köpt in den här. Så mycket kan jag ju säga. Alltså alla sådana här uppfinningar också. Cellphone and bluetooth headset in one device. Ja, absolut. Men hur många använder ett bluetooth headset idag? Det känns väl någonting riktigt 2008. Eller det är väl lite ingen som har det idag. Mer än såhär medelålders män som jobbar på typ såhär kontor. Man har ju vanliga hörlurar. Alltså varför ska du ha den här? Det är också, om jag då ska ringa då, då måste jag plocka ut den här örat, ringa, så måste jag ändå sätta fast den i örat. Det är ju skitkonstigt. Det som är kul med den här är att den typ såhär blir transparent. Hur fan nu det funkar. Den är fortfarande bara såhär under utveckling. Det är bara en tanke de har. De håller på att liksom fundera ut hur de ska göra. Don't bother, skit i. Världen behöver inte fler mobilmärken för det första. Världen behöver absolut inte fler bluetooth headset. Så skit bara i. Det här känns som en dum idé. Här hade jag inte investerat mina pengar. Så mycket kan jag säga. Scanner determining food composition. Okej, okay? Det här känns som att detta funkar inte heller. Det här är då en liten scanner som du tar på maten du vill äta. I detta fallet nachos. Och så ska den då kunna analysera vad som är i dem. Hur fan ska det gå till? Hur ska den här scannern, vad är det i den scannern som plockar upp varenda ingrediens som finns i de här nachosen? Då behöver vi bryta ner nachosen till ingenting i så fall. Bortsett till pulver typ. Det känns som den teknologin är alldeles för avancerad för att någon ska kunna köpa och ha det hemma. Det kommer vara så jävla dyrt att köpa en sån scanner. Den har typ, varför ska du ha den till? Varför ska jag behöva scanna vad som finns i mina chips? Det finns ju en sån liten på sidan av alla påsar och sånt. Av alla produkter du köper som är mat så står det en innehållsförteckning. Varför ska jag behöva scanna det då? Jag kan bara läsa. Vad är det du ska få fram? Vem hade orkat göra det? Man skiter ju i, man bara äter ju det. Det är typ så här om man är allergisk. Men är man allergisk då vet man ju ungefär vilka saker man är allergisk mot och kan ofta leta upp det på innehållsbeskrivningen. För man vet vad man letar efter. Man behöver inte den här saken. Dumt! Det är dumt! Skit i utvecklandet, strunta bara i. Nej, nej, nej. Vad är det där för dumt? Portabel brödrost. My ass. Det är alltså en kniv som blir glödhet. Så att när du delar brödet så rostas det samtidigt. Vad är det för mig på en vanlig brödrost? Det där kan ju inte funka. Det är fan omöjligt att det där funkar sådär bra. Jag kan inte tro på det. Det finns inte. Hur blir det en varm? Är det som en locktång typ? Eller vad? Finns det här? Eller är det här också en sån här underutveckling-grej? Ja, det är en concept. Så okej, produkten finns inte än. Utan det är bara en idé de har om att skapa en. Ja, alltså kan ni få det att funka? Absolut. Det är väl coolt, I guess. Men det känns som att här kommer... Folk kommer bränna sig. Kommer bränna brödet. Saker och ting kommer gå åt helvete. Så enkelt är det. Bara. Men om ni får att funka, absolut. Prove me wrong. Tack så mycket för att titta upp. Tyckte vi var rolig. Vilken av de här tyckte du var den bästa idén? Du kan väl lämna en kommentar i kommentarsfältet nedanför. För jag tycker det är jättekul att höra vad ni tänker och tycker. Och vill du inte göra det så kanske du hellre vill se en video till. Jag har varit två stycken till det här. Ett extra tack till er som like, kommenterar, alla människor. Och prenumerera på YouTube-kanalen. Det betyder så himla mycket för mig och kanalen. Det hoppas vi verkligen vet. Så följ upp det här om alla kings. Jag tycker att ni är fantastiska. Så ses vi när vi ses. Hej!